Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och det var ju typ, det var ju typ jättelänge sedan som jag spelade in det här. Och ännu längre sedan så jag postade, i alla fall så har jag problem med halsen. Här står då alla tre barnen församlade. Och en grej som jag har upptäckt här, det är ju att jag har installerat ett par nya ögon som man kan se här på Nicole. Att hon har lite så här, det är små vita prickar och jag tycker det ser väldigt fint ut. Och det är Urban Sims som har, hon har länkat till de här ögonen och hon använder dem i sina videos där. Och jag blev avundsjuk och behövde ha dem. Och det som hände... Nu upptäckte jag, alltså det så här, med Ofelia och Ottilia, att de fick olika ögonfärg. Och jag var tvungen att ta bort, jag hade så här djurögon i spelet för att jag tyckte att det var kul vid något tillfälle, men jag använde dem aldrig. Och jag blev helt förskräckt när jag gick in i spelet. Så hade alla tre ungarna helt självlysande ögon och såg skitläskiga ut. Men jag har lyckats fixa det, ja. Det där jag däremot inte har fixat, det, och jag vet inte hur det skulle gå till, är att Ofelia och Ottilia har ju olika ögonfärg nu helt plötsligt. Titta, de här ögonen är ju så här läckert viddeblåa. Eller turkosa kanske man säger. Och de här ögonen är ju bruna. Så jag slöt mig till att de här ungarna, de är inte enäggstvillingar som jag fick för mig faktiskt. Utan de är tvåäggstvillingar och det betyder också att den där slumpningen som jag gjorde när de blev småbarn. Som gjorde att lilla Ottilia här skulle ha svart hår. Den gäller. Så att hon är sprungit runt med ljust hår. Så att, men ni får försöka tänka er att hon föddes med ljust hår och sen så mörknade det liksom. Precis som att Ofelias ögonfärg ändrades. Det brukar ju inte ändras från brunt till blått vad jag vet utan tvärtom. Men okej, realism, screw that. Annika hade ju en skitdag i förra avsnittet, rent ut sagt. Allting var ju skräp. Och hon är riktigt trött på allting, skulle jag vilja säga att hon är. Kaffe. I alla fall, så att hon känner så här, det här är inte jag. Visst, hon tycker att familjen är jätteviktig, men hon står typ inte ut med det här livet för att man, alltså, nej. Däremot så har hon inga pengar. Men, och så är hon trött som tusan. Men hon har hört talas om att det finns någon sån här Jasmine Holiday. Och jag kommer inte ihåg vart det stod att man skulle hitta henne. Ja, man ringer henne på telefonen. Ja, då blir det ju enkelt. Eftersom världen börjar på att vara rätt stor nu så att man kan inte bara hitta henne. Och nu ringer det också igen. Just det, eftersom det är ganska länge sedan som jag spelade in så kan det hända att jag har glömt en massa regler. men ja, om jag glömmer regler så får ni skriva i kommentarerna. Just det, jag har glömt en till sak, insåg jag nu. Just det, man skulle alltid säga ja till att folk skulle komma över även fast de är tokiga. Just det! Det finns en inställning i Base Mental Drugs som är polisarrest. Och nu kan man välja att man ska ha det på lättaste. Kan man göra. Och sen så måste vi se till att vi tömmer inventoriet på bra saker här. Inte för att hon har speciellt mycket, men... och det betyder att den förra regeln om att man åker fast om man råkar sälja till en polis inte längre gäller. För vi kan inte ha båda, hallå. Nej. Men däremot, ser ni här, att hon är inte alkoholist längre. Det är ju inte bra. Så vi måste modify. Och då är det så här att det finns ett trait som heter clubber. Som är så här. A clubbing sim love to go
clubbing, staying up all night and party hard with their friends, oftentimes that enrolls rolling on MDMA, snorting coke and generally get blasted while dancing the night away. Så den skulle man kunna använda, men det tycker inte jag att man ska göra. För att Annika gör inte droger, helt enkelt. Så därför någonstans här så har jag fixat ett nytt alcoholic trait. Seems with the alcoholic trait enjoys drinking. Nothing is as important as a great beverage. Och jag har inte jobbat med det speciellt jättemycket. Men om ni vill, alltså jag har tänkt så här. Jag lägger ut det här när jag känner mig lite mer färdig med det. Så det är ett eget mod som jag håller på att jobba med. Och de brukar inte bli klara förrän de inte fungerar längre. För att det kommer spela upp dateringar och så. Men om ni som tittar på den här videon tycker att jag ska lägga ut det precis som det är. Så skriv det en rad i kommentarerna. Så lägger jag det på min Patreon. Och så kan ni gå dit och ladda ner det. Och apropå min Patreon så funderar jag jättemycket på hur jag ska göra med den. För att jag tycker inte att det är rättvist att be om att man ska ge varje månad till mig när inte ens jag kanske producerar någonting varje månad. Och jag vill inte känna att det är ett jobb eftersom jag redan har ett jobb. Så jag funderar på helt enkelt hur jag ska göra, om jag ska göra. Man kan ju ha så här att man får betala per videos eller liksom per inlägg som kommer ut eller något sånt där. Men om ni har några input på det så får ni också säga någonting. Om ni tycker att kan det bara vara gratis på Patreon är du snäll, så skriv det. Och sådär. Det finns inte jättestor mening att vara på Patreon om man inte tar emot donationer. Men man behöver ju inte kräva donationer liksom. Det gör jag ju inte heller. Nu ska vi se. Det finns någonting i brevlådan här. Hade hon ringt eller? Jag blev lite förvirrad här nu. Ja just det, hon håller på och ringer just nu. Så var det. Jasmin, kan du snälla komma hit? Alltså allting är för jäkligt och jag har hört att du kan liksom göra allting bättre. För att vara ärlig så har jag inte riktigt läst ordentligt vad det är som hon gör den här gången. Men det är säkert någonting bra. Jag bjuder in Fate, det blir säkert jättebra. Annika has collected everything from the mailbox. Gud vad mycket leksaker det var här. Kan du liksom lägga undan dem? Varför har du leksaker? Ja, de här är nya, ja. Fick hon så här typ en drös med leksaker? Jaha. But why? Det här är som det ska. Det är tisdag. Varför står det måndag här? Egentligen. Men klockan var 12 i förra avsnittet. Nej, det var inte alls det. Så här gjorde vi att Annika betalade tillbaka i förra avsnittet. Och nu är det så här att det har blivit tisdag. Jag tror att det är nu jag ska öka den här. Mm. Om det är fel så får ni väl skriva det också i kommentarerna. Ni får vara väldigt aktiva där. Nu ska vi öka det här med 1%. Och 1% av 60 000 är väl 600. Så då är, oj, inte så. Så där. Och det var precis vad Annika betalade till Betsy, så det känns ju väldigt, ja. Det är alltså vad Annika är skyldig, den här Betsy. Och hon lär ju lägga på ett kol och skaffa sig massor med pengar snart. Hallå! Hon är alldeles färdig med sin fantastiska, ja just det, Annika kan nu heller inte längre jobba hemifrån. För att det, den modden har jag helt enkelt glömt att dra in, men vi får se. Jag tror att det är så här att det var Little Miss Sam som hade gjort den. Och jag har inte sett den bland uppdateringarna, så den kanske inte ens funkar. Nu ska vi se. Ask about triple boost week. Ja, eller gå in först. Gör det. Så, visa Faith in. Här inomhus. Så, varsågod. Hej då. Hej! Hur gör man? Hallå, berätta för mig. Oj. Hon berättade massor med saker. Triple Boost Week has arrived again. And the clock is ticking on your time to take advantage of these marvelous boosts. I present to you an intriguing proposition. Ett sånt där i alla fall. Do you rocket your satisfaction points upwards with a... Va? Or do you slow down all needs...
The choice is yours. Ask for boost and I'll happily grant it. Remember, you can change your active boost at any time. I'm always just a phone call away. Okej, okay, så man kan välja att man får satisfaction points upwards with it on all points gained when completing whims. Just satisfaction points är de här, ja. Okej, okay. Så man kan få 3 gånger så många om man vill. Eller vill du inte ha decay by, just det, att de här behoven minskar. Så jag tror ju att vi tar behoven, för det var ju ett helskotta att försöka få dem. Så då ska vi berätta. Oj, request boost. Slower needs decay tar vi då. Så. Kan man göra det med barnen också? Share love. Nej, det kan man inte göra. Men man kan göra det med Leland så han är bra. Då ska vi se. Slower needs decay. Så. Så kan familjen må bra lite grann. Och nu länge den. Oj. Wee! Nu vart hon så här glad. Eller galen, vem vet. titta här. Needing less from triple boost week. Thanks to this wondrous boost from Jasmine. Annika could care less about addressing her needs. Careful. Now, while all her needs are still decreasing, you can take comfort in knowing they're dropping 3 times slower than normal. Yes, moments peace from talking to me. Så bra. Och titta här nu. Nu är hon alkoholist. just det, och då hade jag gjort så att hon alltid har en buff som gör henne lite ledsen. Men hon har ju oftast buffar som gör henne andra saker, så det brukar jag inte slå igenom, tror jag. När jag har provat med en annan sim alltså. Men däremot så har hon just nu en önskan om att dricka någonting. Och så att hon kan ju ta och prova att göra det. Make drink. Make favorite drink. Sådär. Sådär. Ska vi se om Lidan också får den här boosten. Men vad ska vi göra för pengar liksom? Alltså hallå, det här är ju förskräckligt. Så att... För jag har tänkt så här att Annika vill skaffa en hund till att börja med. Men när man har så här lite pengar, det man får göra då är ju att man får hitta en herrelös hund och liksom ta den. Och sen så får man inte åka på semester heller, för att hon har inte råd med det. Och det vill jag gärna göra nu när Jungle Adventures har kommit ut och allting. Och den här gången så tänkte jag inte göra någon himla extra serie på grund av att det har kommit ut så här som vissa seriösa YouTubers gör. Utan jag har en serie och den tar vi hand om istället för att sprida min uppmärksamhet på en massa annat crap. Okej, de andra serierna är inte crap, men de blir ju det när inte jag gör dem färdiga. Liksom. Alltså, vad är det för vits med att se början på en serie, bli intresserad och sen inte få någon fortsättning, för att jag bara, nej, jag orkar inte. Jaha! Alltså, du tar dig friheter, du, Bessie. Ja, men det där ser ju grymt skönt ut. Undrar om jag också ska göra så här efter att jag har spelat in den här videon. Okej, men heppa, heppa. Och kolla, nu vart hon glad, tror jag. Oj! Hej, ja. She is now very playful. Vet du, lilla, alltså jag måste lära mig vilken av de här ungarna som är vilken. Ophelia har just hår. Hur ska jag komma ihåg det här? Ja. Vet du, lilla Ophelia, det finns drakar i andra delar av världen. Oj då. Just det. Så att, men Annika får ta och sova först. Och sen så får vi fundera på, har vi pratat med Faith? För det måste man göra. Jag tror vi pratade med henne, jag kommer inte ihåg. Bäst att prata lite mer med henne. Så. Speaky, speaky. Just det, nya versionen av Base Mental Drugs gör att man faktiskt blir full av att dricka. Så det är trevligt. Jag tror jag har tagit bort den här... Nej, men vad gör du? Ophelia. Det här får jag alltid för mig ska förstöra de här, men det... Jag tror inte det gör någonting. Hon kan ju leka med i skåpet. Vad hon nu får ut stekpannor från det här. Det är ju inte riktigt logiskt. Just det! De här simmelimmarna kommer ju fylla år. Kolla! De
det är så här jättekort tid kvar. Typ imorgon kommer de fylla år. Så Annika kommer nog att försöka bjuda in folk. Eller inte ha något kalas eftersom de inte har 100 simoleon som det kostar. Så det var ju tråkigt. Men det gör ingenting. Man kan ha roligt ändå, även fast man inte kallar det kalas. Nu, alltså hörni, ni bara ligger och sover och alla ungarna är ledsna. Ni ser, det funkar ju liksom inget bra. Åh, herregud. Det är tur att Lilan går upp i alla fall och tar hand om barnen. Så. Varför går det upp för? Ja, det är för att det står barn här som liksom behöver din uppmärksamhet. Det är typ därför. Alltså, och jag bara säger att det finns ju moddar som gör att man sover hela natten och så här. Men det är inte realistiskt. Det här är realistiskt. Man går upp hela tiden när man har små barn. Och de är, de behöver en hela tiden. Och man blir knäpp i huvudet för att man inte sover. Så är det. That is the truth. Men det är värt det. Clean up toys, hallå. Ja, inte för att Annika skulle bry sig, men det gör jätteont att kliva på såna här. Fast ni vet, ah, vad som händer? Han vill köpa saker. Men det, varför kommer det bara släktingar och gör sånt? Hallå? Ja, hon får väl prata med honom också då. Det är därför hon blir så himla trött, för att hon är upptagen med att prata med folk hela tiden. Det är otroligt. Nej, men det där, vad gör du? Ja, hon har inte ens den handlingen i sin kö. Hon bara gick hit och satte sig. Alltså, jag förstår inte det här. Och det här stör mig så mycket. Jag vill liksom bygga någon liksom avgränsning här. Typ en liten häck eller så. För att man kan inte ha ett badkar bara stående så här. Det ser för jäkligt ut. Oh. Det är verkligen. Men du, vänta. Kolla, det är ingen som har sagt att vi inte får sälja den där. Den är bara i vägen och den stör mig bara. Bort. Kolla hur mycket pengar vi har nu. Grattis. Och men dessvärre, alltså vi skulle kunna, nu är det en ny dag, så vi kan betala tillbaka till Bessie. Men det tänkte jag göra. För den här Annika, hon har ju på att bli galen här. Så att det hon kommer göra, det är att hon gör så här istället. Take vacation! Det tycker hon är en bra idé. Hon tänker inte ta med sig någon. Så bort, alltså hon bara skiter i allting nu. Så, sålde badkaret och åker på semester för pengarna. Så det är så. Om ni tyckte att det här var lite fusk, så får ni ju skriva det i kommentarerna. Och sen så tänker jag säga att jaha, men jag tycker inte att det här var roligt. Helt enkelt. För jag vill åka hit. Det här är ju billigast. Och jag undrar om vi inte ska ta det så. Varför står det så här när det bara är Annika som åker? Hur många dagar? 3. Man kan ju förlänga sen. Vi tar 3 så länge. Nu är det så här att det här är inte mina första intryck av Jungle Adventures, utan jag har spelat det nästan hela veckan. Lite då och då. Men varför tog du med dig familjen? De skulle inte med. Alltså, nej. Kan man liksom avbryta semester? Alltså, så här. För Annika smet ju. Okej, det där blev lite fel, men jag ska fixa det. Ja, det man måste göra när man väljer här. Det är inte bara att kolla att ingen är markerad här på första raden. För de är markerade längre ner. Man gör så här. Och sen så ser man till att de inte är markerade. Och sen kan man åka. Så där. Det var det jag gjorde fel förut. Jag satte tillbaka pengarna för att... because. Oj. Nu fick hon extra utrustningar. Jag undrar om hon kommer få det igen nu. Det får vi se. Sådär, alltså jag borde ju ha fattat. När det står så här, att det var hela familjen här. Så borde jag ju ha förstått att det betydde att det var hela familjen. Så, då kan vi säga att hon fick inte extra utrustning. Så det var ju bra. Welcome to the jungle, alla människor. Ja, some handy adventure items have been added to your inventory as part of your rental package. If you plan on exploring the Mulemise jungle, you should first stop by the Puerto Yamante marketplace and pick up some gear. Ja, nu är det så här. Annika tycker att det är fint att vara här på den här exotiska platsen, men hon tänker inte gå omkring och gräva i jorden i alla fall.
Så att, men frågan är om jag får byta den här. Man får det. När man är på semester så har man andra prioriteringar. Man kan byta tillbaka till Friend of the World när man kommer hem. Ja. Så de kommer ju inte ta den här arkeologiska utgrävningen, för då måste man gräva massor. Däremot så, alltså lite äventyrlig får hon väl vara liksom. Så att, sådär, så nu vill hon gå och titta på den där statyn som folk pratar om. Vad fint att du åkte hit i bikini, Annika. Men jag tycker vi byter kläder om jag tar reda på hur man gör. Outfits. Så här. Nu har jag redan förberett här. Så, det är varmt här förstår ni. Så att det är därför Annika är så här lättklädd, men hon har bra skor för man ska gå i djungeln. Så Annika smet hit utan sin familj, men hon har ju gott om pengar nu. Lånet till Bessie kommer ju fortsätta ticka på, men hon kommer inte göra några återbetalningar. Om det är någon som ringer och vill att hon ska gå till någonstans som inte är i det här El Salvadorada, då kommer hon inte kunna åka dit, för att hon kommer bara, ja, men jag är utomlands. Så det går inte. Så det är därför det är skillnad på reglerna. De här, vad ska man göra med dem? Vet ni det? Det vet inte jag. Är de snygga eller liksom, vadå? Men gå och titta på statyn, Annika. Phew. Nu är det så här att jag precis druckit kaffe, så det är därför jag blev så här speedad. Ja, i galleriet så finns det ett litet hus som jag har byggt. För en av mina andra simmare mötte en kvinna på den här platsen, och hon valde att flytta till Windenburg. Och då tog hon liksom med sig sin kultur och lite växter. Jag försökte bygga bara med innehåll från Jungle Adventure, så ja, det gick inte helt och hållet, men ganska mycket. Så att, det kan finnas custom content, så ni måste kryssa för det som vanligt. Jag kan visa det, hallå. My library. Mine. Då måste man alltså kryssa för include custom content, för annars ser man nästan ingenting. Så, här har vi. jag vet inte om det här är rätt ens. Om det heter El Saldorada. Men jag skrev så. Så här är det lilla fina huset. Det är bara ett sovrum och ja, ett kök-ish, farstu och badrum. Och sen är det inget mer. Men jag är väldigt nöjd med hur det blev ändå. För jag tyckte det blev väldigt mysigt. Och jag tycker det passade väldigt bra att ha det i Windenburg. På den där lilla ön där utanför. För det är så mycket blad och grönska där. Så det kan ni tanka hem. Jag heter Vidde Liten på galleriet. Så, anyways. Här är den här fina statyn. Ja, jag kanske skulle ha låtit Annika sova först. Kanske. Ja. Annika har jetlag, säger vi. Det var liksom långt flyg hit och det var lite jobbigt, men ja. Här kan man köpa firefoam. Jag förstår inte riktigt varför, men det man kan göra det. Men först så ska man ju köra haggle på den här personen. Så ta en cheerfloor introduction. Ja, för nytillkomna tittare så har jag mitt spel på engelska på grund av en namnmod som jag inte ens är säker på att jag har installerat längre, som krävde det. Ja. Just det. Little Miss Sam har också gjort en mod som gör att om man byter kläder på en annan tomt än hemma, så får man en sån här klädhög här i inventoriet, så man får åka hem och tvätta dem sen. Det tycker jag är bra. Hur gick det? You drive a hard bargain. Ja, alltså idag. Tell you what, I'll give you 25% off of anything on this table. How about that, huh? Ja, men då blev det bara 100 så här. Ja, om man ska bege sig ut i djungeln så vill man ha såna här grejer. Men det här händer typ nästan aldrig, så att jag vill ha spider repellent faktiskt. Men ja. Nu när det ändå är billigt kan du ju köpa såna här. Man vill ju ha två ifall man är ute länge. Så, Annika har ju ändå pengar. Tack. Order drink. Ja. Nu ska vi se, vad vill hon göra? Hon vill eat a Salvadorian meal, men är hon hungrig ens? Ja. Order food.
De här är ändå så himla billiga, så det är ingen mening att försöka häggla liksom. Buñuelos, det betyder säkert bullar. Jag vet inte. Men den första här verkar gå väldigt fort. Hej då. Cheerful introduction. Åh, kolla. Alltså, jag håller på att visa saker jag har tankat ner, så kommer jag inte berätta vart jag har laddat ner dem. Om ni vill att jag ska göra en sån video får ni skriva det i kommentarerna, så kanske jag gör det om jag orkar. Kolla här att hon är mörk under ögonen. Det hittade jag någonstans. Det tyckte jag var jättebra, för en del är ju det, liksom. Och en del är det inte. Annika är det till exempel inte, fast hon kanske borde börja bli det nu för att hon är så trött hela tiden. Se, titta här nu händer. Hon vill komma över. Det tror jag inte. Jag tror inte Annika svarar i telefon nu faktiskt. Vi sätter den på ljudlös, så kanske den inte ringer. Change phone color cover. Kan man göra det? Jaha. Vad vill hon ha för färg då? Röd. Den där har jag varit där hela tiden och jag har inte sett det. Jag vill ta kort på de här. Varför kan man inte instagramma sin mat liksom? Nej, det kan man bara göra om det är svart tallrik. För att annars blir det inte snyggt på Instagram. Gud vad du pratar, Annika. Achieve level 3 self-adoration culture skill. Find an area off the path and examine 3 traps. Det är lite knäppt, för om man ska göra det då måste man komma ända fram till templet. Men ja, okej. Okay. Nu ska vi se. Hallå, vad har du dina grejer? Det ska finnas sån här saldorada grejer. Man får titta på nästa tid då, för det hjälper i alla fall. Det vet jag. Jaha, hade du med en viol? Okej. Okay. Ja, det var ju fint. Annika är dricksugen, men hon är också sugen på att ta och gå och lägga sig. Så kanske att hon får sova hela natten den här gången. Var bor vi? Här bor vi. Hallå. Här, titta vad fint. Den här mattan är jättefin. Och den här mattan har jag använt i typ massor med ställen. Alltså det hjälper ju inte att ha telefonen på ljudlöst, för jag ser ju den ändå ju. Hallå. Men vi gör så här att Annika får ta och sova lite på sitt beslut att åka till El Saldorada, eller vad heter det här? Ja, El Salvadorada, El Saldor, ja. Ja, men ni vet. Och nu är det liksom en festival hemma. Fine. Och sen så gör vi så här att vi avslutar det här avsnittet och så får vi se vad Annika tar sig till i morgon. Eller alltså imorgon för Annika. Om hon beger sig ut i djungeln eller vad hon gör. Kanske behöver köpa lite mera things först. Och en kamera vore bra. I alla fall så får ni ha det så jättebra tills nästa gång. Och skriv jättegärna i kommentarerna om ni vill att jag ska göra någon speciell utflykt. Medan Annika är här, och om ni tycker att hon borde, liksom, om hon borde vara här jättelänge eller åka hem snart eller vad. Alltså, Annika gör inte alltid det som är etiskt och moraliskt riktigt. Borde hon sälja droger här eller borde hon strunta i det? Borde hon sluta med det helt och hållet? Det är ju väldigt riskfyllt och lite dumt. Man kan ju liksom tjäna pengar på annat sätt. Så säg gärna vad ni tycker. Jag tycker att hon inte ska bli arkeolog, för att hon gillar ju, hon har aldrig gillat att gräva i jorden, så det kommer hon hata. Så bara så ni vet det. Så jag är lite nyfiken på hur man kan, vilken glädje man kan finna av denna nya gamepack utan att gräva i jorden så mycket, för att det brukar de göra i simmar, mina simmar i alla fall. Men de har varit här. Så vi får ses nästa gång vi ses, helt enkelt. Ha det så bra så länge. Hej då!